Lektion 1. Spara pengar på vårt boende. Hej Anna, jag hittade en bra rabatt för vår vistelse. Absolut värt att dra nytta av. Hej John. Det är fantastiska nyheter. Att spara pengar på vårt boende är alltid bra. Definitivt. Det ger oss mer flexibilitet att spendera på andra upplevelser under vår resa. Jag håller med. En bra affär på boende gör att vi kan fördela vår budget klokt. Dessutom kan vi använda de sparade medlen för aktiviteter eller njuta av lokal mat. Absolut. Att uppleva den lokala kulturen genom mat är en av mina favoritsaker när jag reser. Samma här. Att prova olika rätter och smaker är ett underbart sätt att fördjupa oss på en ny plats. Det är fantastiskt hur mat kan vara en port till att förstå en regions traditioner och historia. Så sant. Varje bit kan berätta en historia och skapa varaktiga minnen. På tal om minnen, har du några tips för att ta fantastiska resebilder? Definitivt. Ett tips är att utforska olika vinklar och perspektiv när du tar bilder. Det är ett bra förslag. Det ger variation och visuellt intresse till vår fotosamling. Ett annat tips är att vänta på rätt belysning. Naturligt ljus kan göra en enorm skillnad i fotokvaliteten. Jag håller helt med. Belysning kan förbättra färgerna och stämningen i en bild. Och glöm inte att inkludera dig själv i bilderna också. Selfies eller att be någon att ta en bild åt dig kan skapa fantastiska minnen. Det är sant. Det är trevligt att ha några bilder med oss själva i dem för att komma ihåg vår närvaro på dessa platser. Absolut. Det ger en personlig touch till våra reseminnen. Har du förresten tänkt på transportsättet för vår resa? Jag har funderat på att både flyga och åka tåg. Det beror på avståndet och våra preferenser. Det är en bra poäng. Att flyga är snabbare, men en tågresa kan vara mer naturskön och lugn. Exakt. Det är värt att väga för- och nackdelarna med varje alternativ innan du fattar ett beslut. Håller med. Ibland kan själva resan vara lika trevlig som destinationen. Det är ett vackert sätt att uttrycka det. Resan innehåller sin egen magi och upptäckter. Absolut. Det handlar om att omfamna äventyret och få ut det mesta av varje ögonblick. Väl sagt. Låt oss göra denna resa oförglömlig, med fantastiska rabatter, fantastiska foton och underbara upplevelser. Jag kunde inte hålla mig mer. Här är en fantastisk resa fylld med glädje, upptäckt och vackra minnen. Skål för det! Må våra resor fyllas med spänning, nya kontakter och oförglömliga stunder. Lektion 2. Förberedelse och dokumentation. Hej Anna! Ska vi ta med några dokument eller referenser till vårt möte imorgon? Hej John. Ja, det är en bra idé att ta med extra material, bara om vi behöver dem.
Det är vettigt. Det är alltid bättre att vara förberedd och ha allt vi kan behöva till hands. Absolut. Att ha ytterligare dokument kan ge oss mer sammanhang och stöd under mötet. Dessutom visar det att vi har ansträngt oss och är redo att bidra till diskussionen. Exakt. Det visar vår professionalism och uppmärksamhet på detaljer. Har du några rekommendationer om vilka specifika dokument vi ska ta med? Väl, det beror på syftet med mötet. Det är viktigt att granska agendan och se om något specifikt material nämns. Det är en bra poäng. Dagordningen kommer att ge oss en tydlig uppfattning om de ämnen som kommer att behandlas. Dessutom är det alltid bra att ha en kopia av relevanta rapporter, forskning eller data som kan diskuteras. Jag håller med. Att ha dessa resurser lätt tillgängliga gör att vi kan hänvisa till dem under mötet. Det är också en bra idé att ta med ett anteckningsblock och en penna för att anteckna under diskussionen. Definitivt. Att ta anteckningar hjälper oss att hålla oss engagerade och behålla viktig information. Dessutom visar det att vi värdesätter mötet och vill fånga alla viktiga punkter eller åtgärdsobjekt. Absolut. Det handlar om att vara proaktiv och visa vårt engagemang för mötets mål. Finns det något annat du tycker att vi borde ta med? Väl, det kan vara bra att ha några extra kopior av våra egna dokument att distribuera om det behövs. Det är ett bra förslag. Det säkerställer att alla inblandade i mötet har tillgång till samma information. Exakt. Det främjar öppenhet och uppmuntrar samarbete mellan deltagarna. Och låt oss inte glömma att ta med en positiv attityd och ett öppet sinne. Det är viktiga verktyg för produktiva diskussioner. Jag kunde inte hålla med mer. Vårt tänkesätt och vilja att bidra spelar en viktig roll för mötets framgång. Lektion 3. Tips för fitnessresor. Hej Anna! Jag har märkt att du har en bra inställning till fitness. Några råd till någon som börjar sin fitnessresa. Hej John! Tack för komplimangen. För någon som börjar sin fitnessresa skulle jag säga konsistens är nyckeln. Det är en bra poäng. Konsistens hjälper till att bygga goda vanor och säkerställer framsteg över tid. Absolut. Det är viktigt att sätta realistiska mål och skapa en rutin som fungerar för dig. Jag håller med. Att börja med små, uppnåbara mål kan öka självförtroendet och hålla motivationen hög. Det är också viktigt att hitta aktiviteter du tycker om. Fitness behöver inte vara en syssla. Det kan vara roligt och uppfyllande. Det är sant. Att delta i aktiviteter du älskar gör det lättare att hålla dig engagerad och se fram emot dina träningspass. Dessutom är det viktigt att lyssna på din kropp. Var uppmärksam på hur du mår och gör justeringar därefter. Det är en värdefull poäng. Vila och återhämtning är lika viktigt som själva träningen. Absolut. Vila gör att dina muskler kan reparera och växa starkare, vilket förhindrar skador på lång sikt. Har du några förslag för att integrera hälsosamma matvanor i en fitnessresa?
Ja, näring spelar en viktig roll för att uppnå fitnessmål. Fokusera på en balanserad kost med massor av frukt, grönsaker och magra proteiner. Det är bra råd. Att fylla din kropp med näringsrika livsmedel ger den energi som behövs för träning och hjälper till med återhämtning. Det är också viktigt att hålla sig hydratiserad. Att dricka tillräckligt med vatten stöder allmän hälsa och prestanda. Jag kunde inte hålla med mer. Hydrering förbises ofta men är avgörande för optimal funktion. Ett annat tips är att ha tålamod med dig själv. Resultaten tar tid, och allas resa är unik. Det är en viktig påminnelse. Det är viktigt att fira små segrar längs vägen och inte bli avskräckt av motgångar. Exakt. Omfamna processen och fokusera på de positiva förändringarna du gör i din livsstil. Finns det några resurser eller verktyg du rekommenderar för någon som börjar sin fitnessresa? Väl, det finns många fantastiska fitnessappar och onlineplattformar som ger träningsrutiner, spårningsfunktioner och till och med samhällen för stöd och motivation. Det är ett fantastiskt förslag. Att ha tillgång till resurser och ett stödjande samhälle kan göra resan roligare. Lektion 4. Tidig incheckning. Hej Anna, jag har en fråga. Tillkommer en extra kostnad för tidig incheckning på hotellet? Hej John. Nej, det tillkommer ingen extra kostnad för tidig incheckning. Det beror dock på hotellets tillgänglighet. Det är bra att veta. Jag uppskattar hotell som är flexibla med incheckningstider. Det kan göra reseupplevelsen bekvämare. Absolut. Det är alltid till hjälp när hotell tar emot tidiga ankomster, så att gästerna kan bosätta sig och börja dagen utan förseningar. Jag håller med. Det kan vara ganska tröttsamt att komma fram till en destination efter en lång resa och sedan behöva vänta i timmar innan du kommer in i rummet. Jag förstår helt. Resetrötthet är verklig, och att ha möjlighet till tidig incheckning kan göra stor skillnad i gästernas tillfredsställelse. Definitivt. Så, hur tidigt kan man vanligtvis checka in utan några extra avgifter? Det varierar från hotell till hotell, men i allmänhet, om det finns lediga rum tillgängliga, kommer de att låta dig checka in tidigt, till och med några timmar före den officiella incheckningstiden. Det är bra att veta. Det är lugnande att höra att hotell prioriterar gästkomfort och försöker tillgodose tidiga ankomster när det är möjligt. Ja, de förstår att resenärer har olika tidtabeller och kan behöva justera sina planer baserat på flygankomster eller andra omständigheter. Det är sant. Det är trevligt att ha den flexibiliteten, särskilt när det är tidiga morgonflygningar eller långa mellanlandningar inblandade. Absolut. Tidig incheckning kan ge en smidig övergång och låta gästerna fräscha upp och börja utforska sin destination direkt. Jag kan föreställa mig. Det skulle vara bra att lämna bagage, ta en dusch och gå ut för att utforska utan några tidsbegränsningar. Verkligen. Det sätter en positiv ton för resten av resan och gör det möjligt för gästerna att få ut det mesta av sin tid i en ny stad eller land. Det är precis vad jag letar efter. Jag vill få ut det mesta av min reseupplevelse och maximera min tid på destinationen.
Jag förstår helt. Tidig incheckning kan förbättra den övergripande reseupplevelsen, vilket ger bekvämlighet och en smidig start på din resa. Jag uppskattar dina insikter. Det är bra att veta att tidig incheckning i allmänhet är möjlig utan extra avgifter. Tack för att du klargjorde det. Lektion 5. Planering av kaffedatum. Hej Anna, jag funderade på att träffas för en kaffe. Är du tillgänglig? Hej John. Låter bra. Jag har ungefär 20 minuter fri. Perfekt. Vi ses där. Utmärkt. Låt oss göra det till ett datum på vårt favoritkaffe. Jag ser fram emot att komma ikapp. Jag också. Det var ett tag sedan vi träffades senast. Jag är glad att höra om vad som har hänt i ditt liv. Likaså. Jag är nyfiken på att veta hur det har gått för dig. Det ska vara trevligt att ha en avslappnad chatt över en kopp kaffe. Absolut. Kaffedatum är perfekta för avslappnade samtal. Det skapar en mysig och inbjudande atmosfär att ansluta och dela. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är något tröstande med att smutta på kaffe och delta i meningsfulla diskussioner. Definitivt. Det sätter en avslappnad ton, så att vi kan njuta av varandras sällskap utan tidspress. Det är skönheten med kaffedatum. Vi kan ta vår tid och verkligen vara närvarande i ögonblicket. Jag håller helt med. Det är en möjlighet att varva ner och ta en paus från våra hektiska scheman. Absolut. Det är viktigt att prioritera dessa stunder av anslutning och avkoppling mitt i våra hektiska liv. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är de små stunderna av samhörighet som gör livet roligt. Väl sagt. Så, vad är din go-to-kaffebeställning? Jag är nyfiken på att prova något nytt idag. Jag brukar ta en cappuccino, men idag kanske jag väljer en matcha latte. Det är ett härligt och uppfriskande val. Det låter spännande. Jag måste ge det ett försök. Jag är vanligtvis en älskare av americano, men det är alltid kul att utforska nya smaker. Absolut. Det är bra att kliva ut ur våra komfortzoner och upptäcka nya smaker. Vem vet, du kanske hittar en ny favorit. Det är den spännande delen. Möjligheterna är oändliga när det gäller kaffe och dess mångsidiga utbud av smaker. Verkligen. Kaffe är ett universellt språk som förenar människor och utlöser samtal. Du har helt rätt. Det har ett sätt att skapa anslutningar och främja meningsfulla interaktioner. Jag är glad att vi kan ha detta kaffedatum idag. Det är en underbar möjlighet att återansluta och njuta av varandras sällskap. Jag känner på samma sätt. Låt oss få ut det mesta av den här tiden och skapa minnen som vi kan vårda. Lektion 6. Slutföra ett affärsavtal. Hej Anna, jag har jobbat med förslaget och jag tycker att det är perfekt. När vi har granskat det kan vi gå vidare mot att slutföra affären. Hej John, det är bra nyheter. Jag är glad att förslaget går bra. Låt oss gå igenom det tillsammans.
Jag har sett till att ta itu med alla viktiga punkter och inkludera stödjande data och analys. Utmärkt! Låt oss granska varje avsnitt noggrant för att säkerställa att allt är tydligt och väl presenterat. Sammanfattningen ger en kortfattad översikt över projektet och dess potentiella fördelar. Det är viktigt för att fånga intressenternas uppmärksamhet och lyfta fram värdeförslaget. Exakt. Sedan har vi den detaljerade projektbeskrivningen och tidslinjen som anger omfattningen och leveranserna. Det är viktigt att ge en omfattande förståelse för vad projektet innebär och den förväntade tidslinjen. Jag har också inkluderat ett avsnitt om budget- och kostnadsanalys för att visa den ekonomiska genomförbarheten. Det är viktigt för intressenter att bedöma den investering som krävs och den potentiella avkastningen på investeringen. Dessutom har jag förberett en riskbedömning, identifierat potentiella utmaningar och begränsningsstrategier. Det är jättebra. Det visar att vi noggrant har övervägt potentiella hinder och har planer på plats för att övervinna dem. Slutligen har jag inkluderat ett avsnitt om implementerings- och övervakningsprocessen för att säkerställa framgångsrikt genomförande. Att övervaka framstegen och göra justeringar längs vägen är avgörande för att uppnå önskat resultat. När vi har granskat förslaget tillsammans tror jag att vi kommer att vara redo att lägga fram det för beslutsfattarna. Håller med. Vi vill se till att dokumentet är polerat och övertygande innan vi tar det steget. När vi har slutfört förslaget kan vi planera ett möte med intressenterna för att diskutera det i detalj. Det är nästa steg. Vi kommer att ha möjlighet att ta itu med eventuella frågor eller funderingar de kan ha. Det är viktigt att vara beredd att svara på deras förfrågningar och ge ytterligare stödjande information om det behövs. Absolut. Att förutse deras frågor och ha nödvändig information redo kommer att stärka vår position. När vi har lagt fram förslaget kan vi inleda förhandlingar för att nå ett ömsesidigt fördelaktigt avtal. Förhandlingar kommer att göra det möjligt för oss att finjustera villkoren för att säkerställa ett framgångsrikt partnerskap. Och om allt går bra kan vi gå vidare mot att slutföra affären och underteckna nödvändiga kontrakt. Det är det ultimata målet. Vi är nästan där, och jag är säker på vår förmåga att säkra detta partnerskap. Tack för ditt samarbete och expertis. Dina synpunkter har varit ovärderliga under hela processen. Lektion 7. Säkerhetskontroll på flygplatsen. Hej Anna, är du redo för säkerhetskontrollen? Hej John. Ja, det är jag. Jag såg till att packa mina vätskor i en genomskinlig plastpåse. Det är viktigt. Kom ihåg att placera din väska i brickan tillsammans med din jacka och elektronik. Okej, jag ska göra det. Jag minns också att ta av mig skorna. Det är nödvändigt för säkerhetskontrollen. Bra jobbat! Det hjälper till att påskynda processen och säkerställer en grundlig inspektion. Jag tar också av alla metalltillbehör, som bälten och smycken, för att undvika att sätta av metalldetektorn. Det är ett klokt beslut. Det sparar tid och förhindrar onödiga förseningar.
Jag placerar min bärbara dator och andra elektroniska enheter i ett separat fack för enklare skanning. Utmärkt! Det gör det möjligt för säkerhetspersonalen att få en tydlig bild av elektroniken. Jag är glad att jag packade mina toalettartiklar i behållare i resestorlek för att följa vätskebegränsningarna. Det är ett smart drag. Det är viktigt att följa reglerna för att undvika problem. Jag ser till att mitt pass och boardingkort är lättillgängliga för identifieringskontrollen. Det är avgörande. Förvara dem på en säker men lättillgänglig plats. Jag kommer att vara beredd att ta bort min jacka och placera den i en bricka om säkerhetspersonalen begär det. Det stämmer. Följ deras instruktioner för att säkerställa en smidig process. Jag kommer också att vara uppmärksam på alla förbjudna föremål i min handväska, som vassa föremål eller vätskor över gränsen. Absolut. Det är viktigt att granska listan över förbjudna föremål innan du reser. Jag har också packat min bärbara dator och annan elektronik på ett sätt så att de enkelt kan tas bort för inspektion. Det är en bra strategi. Det hjälper till att effektivisera säkerhetskontrollen. Lektion 8. Shoppingtips. Hej Anna, jag har en idé. Vi kan dela med oss av våra shoppingtips. Hej John, det låter bra. Jag är alltid på jakt efter användbara shoppingråd. Ett tips jag har är att göra en lista innan jag går till affären. Det hjälper till att hålla fokus och undvika impulsköp. Det är en bra idé. En lista håller oss organiserade och ser till att vi får det vi behöver. Ett annat tips är att jämföra priser och leta efter erbjudanden. Det är klokt att shoppa runt och hitta det bästa värdet för pengarna. Absolut. Att kontrollera olika butiker eller onlineplattformar kan spara oss en betydande summa pengar. Jag tycker också att det är bra att läsa produktrecensioner innan du gör ett köp. Det ger insikt i kvalitet och prestanda. Det är ett smart drag. Recensioner ger värdefull information från andra kunders erfarenheter. När det gäller kläder rekommenderar jag att du provar saker innan du köper. Det hjälper till att säkerställa rätt passform. Jag håller med. Storlekarna kan variera mellan märken, så det är viktigt att prova kläder för att undvika besvikelse. Ett annat tips för klädshoppning är att investera i mångsidiga bitar som kan blandas och matchas. Det är en bra poäng. Mångsidiga föremål ger fler outfit-alternativ och maximerar garderoben. När du handlar mat föreslår jag att du kontrollerar utgångsdatum för att få de färskaste produkterna. Absolut. Färskhet är avgörande, särskilt för lättfördärvliga föremål som frukt, grönsaker och mejeriprodukter. Det är också fördelaktigt att köpa i bulk för föremål du ofta använder. Det kan spara pengar på lång sikt. Det är sant. Att köpa i bulk är kostnadseffektivt och minskar antalet shoppingresor. När du handlar online är det viktigt att läsa produktbeskrivningarna och specifikationerna noggrant. Absolut. Att vara välinformerad om produktdetaljerna hjälper till att fatta ett välgrundat beslut.
Det är också klokt att kontrollera returpolicyn innan du köper online. Det ger sinnesfrid. Det är en bra påminnelse. Returpolicyn varierar och det är viktigt att känna till villkoren. Slutligen kan hålla reda på försäljnings- och reklamevenemang hjälpa till att få bra erbjudanden. Definitivt. Att prenumerera på nyhetsbrev eller följa butiker på sociala medier kan ge uppdateringar om rabatter. Tack för att du delar med dig av dina shoppingtips. Jag har lärt mig några värdefulla insikter från dig. Lektion 9. Baka en chokladkaka. Hej Anna! Jag hittade äntligen ett utmärkt recept på kakan vi ska göra. Hej John! Det är bra nyheter. Jag är glad att komma igång. För att göra kakan behöver vi mjöl, socker, kakaopulver och ägg. Perfekt. Låt oss samla alla ingredienser innan vi börjar. Vi behöver också smör, mjölk, bakpulver och vaniljextrakt. Noterade. Jag ska se till att vi har allt klart i köket. När vi har alla ingredienser kan vi börja mäta och blanda. Det är viktigt att följa receptets instruktioner noggrant. Vi kombinerar först de torra ingredienserna, mjöl, socker, kakaopulver och bakpulver. Jag siktar de torra ingredienserna för att säkerställa att de är fria från klumpar. I en separat skål vispar vi ihop de våta ingredienserna, ägg, mjölk, smält smör och vaniljextrakt. Vispning hjälper oss att uppnå en smidig och väl införlivad smet. Sedan tillsätter vi gradvis de torra ingredienserna till den våta blandningen under omrörning tills de är väl kombinerade. Vi vill undvika överblandning, eftersom det kan göra kakan tät. När smeten är klar häller vi den i en smord kakform. Se till att pannan är jämnt smord för att förhindra att kakan fastnar. Vi bakar sedan kakan i en förvärmd ugn under den angivna tiden. Det är viktigt att följa rekommenderad baktemperatur och tid. Efter bakning låter vi kakan svalna helt innan vi frostar den. Kylprocessen säkerställer att frostningen inte smälter eller glider av. Vi kan välja en läcker chokladganache eller smörkrämfrostning till kakan. Båda alternativen låter förtjusande. Det kommer att vara svårt att motstå en bit av den chokladgodheten. Låt oss göra oss redo att skapa en härlig hemlagad chokladkaka. Ta hand om dig. Lektion 10. Gastronomiska läckerheter i Italien. Hej Anna! Som medmatälskare undrar jag vilken plats vi ska besöka härnäst. Hej John! Italien är ett paradis för gastronomi. Vi bör definitivt överväga det. Jag har hört att det italienska köket är rikt på smaker och varierat i regionala specialiteter. Absolut. Från pasta till pizza och gelato. Italien erbjuder en rad kulinariska läckerheter. Vilka städer i Italien skulle du rekommendera för en matfokuserad resa? Rom, Florens och Bologna är kända för sin matkultur.
Jag har alltid velat prova äkta romerska pastarätter som carbonara och cacio e pepe. Dessa rätter är verkligen aptitretande. De är paradiset för pastaälskare. Och Florens är känd för sin saftiga bistecca alla fiorentina. En aptitretande florentinsk biff. Det låter som ett måste för köttälskare. Florens är en kulinarisk pärla. Bologna, å andra sidan, är känd som Italiens mathuvudstad med sin rika ragusås och tortellini. Jag kan föreställa mig de otroliga smakerna som väntar oss i Bologna. Det är en riktig foodie-destination. Låt oss inte glömma gelato. Vi hittar de mest oemotståndliga gelatobutikerna i hela Italien. Gelato är den perfekta njutningen att njuta av när du utforskar de pittoreska gatorna i Italien. Vi kan också utforska lokala marknader och prova traditionella italienska ingredienser. Att shoppa färska råvaror och regionala delikatesser kommer att vara en härlig upplevelse. Italien erbjuder verkligen en gastronomisk resa för oss att njuta av. Jag kan inte vänta med att fördjupa oss i smakerna av det italienska köket. Ta hand om dig. Absolut. Det blir ett kulinariskt äventyr att minnas. Tills nästa gång. Lektion 11. Organisera din garderob. Hej Anna, jag har mycket kläder och min garderob är en röra. Några tips för att organisera det. Hej John. Jag kan definitivt hjälpa till. Att organisera en garderob kan göra ditt liv mycket enklare. Var ska jag börja? Det känns överväldigande med alla kläder jag har. Börja med att rensa upp. Sortera igenom dina kläder och bestäm vad du ska behålla, donera eller kasta. Det är vettigt. Jag delar upp dem i högar baserat på deras tillstånd och hur ofta jag bär dem. När du har rensat, överväg att gruppera dina kläder efter kategori. Till exempel separata toppar, bottnar och ytterkläder. Det låter som en bra idé. Det kommer att göra det lättare att hitta specifika föremål när jag behöver dem. Inom varje kategori kan du ytterligare organisera efter färg eller stil, beroende på vad som fungerar bäst för dig. Jag gillar tanken på att organisera efter färg. Det kommer att skapa en visuellt tilltalande och sammanhängande garderob. Ett annat användbart tips är att använda lagringslösningar som fack, avdelare och hängare för att maximera utrymmet och hålla saker snygga. Jag kommer definitivt att investera i några lagringslösningar för att få ut det mesta av mitt garderobsutrymme. Och glöm inte att rotera dina säsongskläder. Förvara lågsäsongsartiklar i lådor eller vakuumförseglade påsar. Det är ett bra förslag. Det kommer att frigöra utrymme för de kläder jag kommer att ha på mig regelbundet. Slutligen, försök att behålla din organiserade garderob genom att regelbundet lägga tillbaka kläderna på sina utsedda platser. Jag ska göra det till en vana att hålla saker organiserade och undvika att skapa en röra igen. Genom att implementera dessa tips får du en välorganiserad och funktionell garderob på nolltid. Tack för ditt råd. Jag är glad att förvandla min röriga garderob till en organiserad oas. Lektion 12.
Uppsägningsklausuler i kontrakt. Hej Anna, har du någonsin övervägt att inkludera uppsägningsklausuler i kontrakt? Hej John. Absolut. Uppsägningsklausuler kan ge tydlighet och skydd för båda parter. Det är sant. De beskriver villkoren för att ett kontrakt kan sägas upp. Uppsägningsklausuler kan ange varje parts rättigheter och skyldigheter vid uppsägning. Exakt. De kan hjälpa till att undvika tvister och ge en tydlig väg framåt. Uppsägningsklausuler kan också innehålla uppsägningstid för att möjliggöra en ordnad uppsägningsprocess. Det är viktigt. Det ger båda parter tid att anpassa sig och vidta nödvändiga arrangemang. Uppsägningsklausuler kan hantera situationer där en part bryter mot avtalet. Ja, de kan beskriva konsekvenserna och åtgärderna i händelse av ett brott. De kan också ange omständigheter utanför endera partens kontroll, som force majeure-händelser. Rätt. Force majeure-klausuler kan skydda parter från skulder under oförutsedda omständigheter. Uppsägningsklausuler kan också ta itu med situationer där kontraktet blir omöjligt att uppfylla. Absolut. De kan ge en väg ut om vissa förhållanden gör prestanda omöjlig. Uppsägningsklausuler kan också ta itu med frågor som utebliven betalning eller bristande utförande av endera parten. Det är sant. De kan fastställa konsekvenser för sådana situationer. Uppsägningsklausuler kan erbjuda flexibilitet genom att inkludera villkor för tidig uppsägning eller förnyelse. Ja, de kan erbjuda alternativ om båda parter är överens om att säga upp eller förlänga kontraktet. De kan också ta itu med situationer där en part vill säga upp för enkelhets skull. Det är viktigt. Det möjliggör uppsägning utan att bryta kontraktet. Uppsägningsklausuler kan variera beroende på kontraktets art och komplexitet. Absolut. De bör anpassas till de specifika behoven och riskerna med varje avtal. Det är viktigt att noggrant granska och förhandla om uppsägningsklausuler innan du undertecknar ett kontrakt. Ja, att söka juridisk rådgivning kan hjälpa till att säkerställa att klausulerna är rättvisa och skyddar båda parternas intressen. Det är också viktigt att kommunicera öppet och diskutera uppsägningsvillkor under avtalsförhandlingar. Det är sant. Tydlig kommunikation kan hjälpa till att förhindra missförstånd och anpassa förväntningarna. I slutändan kan uppsägningsklausuler ge en känsla av säkerhet och underlätta en smidig utgång om det behövs. Definitivt. De kan hjälpa parter att skilja sig i godo och minimera potentiella konflikter. Det är viktigt att närma sig uppsägning av kontrakt med professionalism och respekt för de överenskomna villkoren. Absolut. Uppsägningsklausuler kan bidra till en sund och transparent affärsmiljö. Lektion 13. Spännande nya smartphones. Hej Anna, har du sett de nya smartphonesna i butiken? De ser fantastiska ut. Hej John.
Ja, jag märkte dem. Designen är snygg och modern. Absolut. Och skärmkvaliteten är otrolig. Färgerna är så levande. Jag håller med. De högupplösta skärmarna gör att allt ser så skarpt och tydligt ut. Har du lagt märke till de avancerade kamerafunktionerna? De kan fånga fantastiska foton och videor. Ja, kameratekniken har förbättrats så mycket. Det är imponerande vad dessa smartphones kan göra. Och de har kraftfulla processorer som gör telefonerna snabba och effektiva. Det är sant. Prestandan är förstklassig, vilket möjliggör smidig multitasking och spel. Jag hörde också att batteriets livslängd har förbättrats. De kan hålla i timmar på en enda laddning. Det är en bra funktion. Det är frustrerande när din telefon dör snabbt, särskilt när du är ute och går. Absolut. Och dessa nya smartphones stöder också snabbladdning, så att du snabbt kan komma tillbaka till att använda dem. Det är bekvämt. Snabbladdning sparar tid och säkerställer att du inte sitter fast och väntar på att din telefon ska laddas. En annan spännande funktion är de förbättrade säkerhetsalternativen. Vissa smartphones har nu ansiktsigenkänning eller fingeravtryckssensorer. Ja, dessa säkerhetsåtgärder ger sinnesfrid, med vetskap om att vår personliga information är skyddad. Och har du sett lagringskapaciteten? Dessa nya smartphones erbjuder gott om utrymme för alla våra filer, foton och appar. Det är fantastiskt att höra. Att ta slut på lagring kan vara ett krångel, så att ha mer utrymme är definitivt ett plus. Jag märkte också att vissa av dessa smartphones har vatten- och dammbeständighet. De tål oavsiktliga spill eller droppar. Det är en användbar funktion, särskilt för oss som är lite klumpiga med våra telefoner. Absolut. Det ger hållbarhet och säkerställer att telefonerna klarar vardagen. Jag har också hört att dessa smartphones kommer med avancerade AI-funktioner. De kan hjälpa oss med olika uppgifter. Ja, AI-integration blir allt vanligare. Det är fascinerande att se hur våra telefoner kan anpassa sig och lära av vårt beteende. Definitivt. Det är som att ha en personlig assistent i fickorna. Alternativen för anpassning är också imponerande. Från bakgrundsbilder till teman kan användare göra sina smartphones unika. Det är en rolig aspekt. Det gör att vi kan uttrycka vår individualitet och anpassa våra enheter. Sammantaget erbjuder dessa nya smartphones ett brett utbud av funktioner och förbättringar som tillgodoser våra behov och preferenser. Det är sant. Framstegen inom smarttelefonteknik fortsätter att förbättra våra dagliga liv. Så, har du funderat på att skaffa en av dessa nya smartphones? Jag är definitivt frestad. De har så mycket att erbjuda. Jag kanske måste besöka butiken igen och titta närmare. Samma här. Låt oss utforska möjligheterna och se vilken som passar oss bäst. Låter som en plan. Låt oss dyka in i den spännande världen av nya smartphones och hitta den perfekta för oss.
Håller med. Det är en spännande tid för teknikentusiaster som oss. Låt oss få ut det mesta av det. Lektion 14. Bygga förtroende i relationer. Hej Anna. Har du några tips om hur man skapar förtroende för relationer? Hej John. Förtroende är viktigt i alla relationer. Ett viktigt tips är att vara pålitlig och följa upp dina åtaganden. Det är vettigt. Att hålla våra löften visar att vi kan lita på att vi uppfyller våra skyldigheter. Absolut. Ett annat tips är att vara öppen och ärlig i din kommunikation. Öppenhet hjälper till att bygga förtroende och undviker missförstånd. Jag håller med. Att vara uppriktig om våra tankar och känslor skapar en grund för förtroende och äkthet. Det är också viktigt att lyssna aktivt. Visa genuint intresse för vad den andra personen har att säga och validera sina känslor. Aktivt lyssnande visar att vi värdesätter den andras perspektiv och hjälper till att främja förtroende och förståelse. Ett annat tips är att respektera gränser. Det är viktigt att respektera de gränser som den andra personen sätter och inte driva den bortom deras komfortzon. Att respektera gränser visar att vi bryr oss om den andras välbefinnande och främjar en känsla av förtroende och säkerhet. Förtroende byggs också genom konsekvens. Att vara konsekvent i våra ord och handlingar hjälper till att skapa en känsla av tillförlitlighet. Konsistens skapar en förutsägbar miljö där den andra personen känner sig trygg och kan lita på vårt beteende. Förtroende är en tvåvägsgata. Det är viktigt att lita på andra också. Ge dem fördel av tvivlet tills motsatsen bevisats. Det är en bra poäng. Att lita på andra möjliggör initialt utveckling av ömsesidigt förtroende och stärker relationen. Att bygga förtroende tar tid, så tålamod är nyckeln. Det är viktigt att låta förtroendet växa naturligt och inte skynda på processen. Tålamod tillåter förhållandet att utvecklas i sin egen takt och säkerställer att en solid grund för förtroende etableras. Slutligen, be om ursäkt och gottgöra när du gör ett misstag. Att ta ansvar visar att du värdesätter förhållandet och är engagerad i att tjäna förtroende. Att be om ursäkt och göra ändringar visar ödmjukhet och en vilja att reparera eventuella skador som orsakas, vilket stärker förtroendet. Förtroende är en värdefull gåva i alla förhållanden. Det kräver ansträngning, konsekvens och ömsesidig respekt för att etablera och upprätthålla. Absolut. Förtroende utgör grunden för starka och hälsosamma relationer, så att de kan trivas och växa. Låt oss komma ihåg dessa tips och fortsätta att bygga förtroende för våra relationer. Det är en livslång resa värd att investera i. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss odla förtroende och vårda de kontakter vi har. Det är grunden för meningsfulla relationer. Verkligen. Förtroende berikar våra liv och ger djup till våra interaktioner. Låt oss omfamna det helhjärtat. Väl sagt. Här är att bygga förtroende och främja djupa, varaktiga relationer som ger oss glädje och uppfyllelse. Lektion 15. Stig upp och skina. Hej Anna. Lyckades du vakna tidigt idag? God morgon.
Hallå där! Ja, jag vaknade med soluppgången. Det är ett så uppfriskande sätt att börja dagen på. Det är jättebra. Jag tycker alltid att det är svårt att vakna tidigt, men jag vet att det sätter en positiv ton för dagen. Absolut. Att börja dagen tidigt gör att vi kan ha mer tid för oss själva och utföra uppgifter innan liv och rörelse börjar. Jag håller med. Det är en lugn tid att fokusera på personlig tillväxt, oavsett om det är att träna, meditera eller läsa. På tal om läsning, har du några bokrekommendationer för personlig utveckling? Definitivt. Atomic Habits av James Clear är ett utmärkt val. Det erbjuder praktiska strategier för att bygga goda vanor och bryta dåliga. Det låter spännande. Jag lägger till den i min läslista. Några andra rekommendationer? The Power of Now av Eckhart Tolle är en transformativ läsning. Den utforskar vikten av att leva i nuet och hitta inre frid. Jag har hört bra saker om den boken. Jag ska se till att läsa den. Tack för förslaget. Du är välkommen. Jag är säker på att du kommer att hitta det insiktsfullt. Låt oss prata om morgonrutiner. Har du några ritualer som hjälper dig att börja dagen på en positiv ton? Absolut. Jag gillar att börja med lite lätt stretching och några minuters meditation. Det hjälper mig att rensa mitt sinne och ställa in mina avsikter för dagen. Det låter som ett fredligt sätt att centrera dig själv. Jag borde inkludera lite stretching i min rutin också. Det är värt ett försök. Sträckning kan hjälpa till att väcka din kropp och öka flexibiliteten. Jag kommer definitivt att ge det en chans. Har du några tips för att hålla dig motiverad och produktiv hela dagen? Ett tips är att dela upp uppgifter i mindre, hanterbara bitar. Det hjälper till att förhindra överväldigande och möjliggör en känsla av prestation när du slutför varje steg. Det är ett bra förslag. Att dela upp uppgifter i mindre delar gör det mer tillgängliga och mindre skrämmande. Ett annat tips är att prioritera dina uppgifter baserat på vikt och brådska. Det hjälper dig att hålla fokus och se till att du arbetar med det som verkligen betyder något. Prioritering är nyckeln. Det hjälper oss att fördela vår tid och energi effektivt. Jag kommer att ha det i åtanke. Slutligen är det viktigt att ta regelbundna pauser och ladda. Att gå bort från jobbet i några minuter kan öka produktiviteten och förhindra utbrändhet. Jag håller med. Pauser hjälper till att uppdatera våra sinnen och förhindra trötthet. Det är viktigt att hitta rätt balans mellan arbete och vila. Absolut. Genom att implementera dessa strategier kan vi få ut det mesta av våra morgnar och förbereda oss för framgång under hela dagen. Verkligen. Låt oss omfamna de tidiga morgnarna och göra dem till en tid av tillväxt, produktivitet och egenvård. Lektion 16. Nätverksmöjligheter. Hej Anna! Har du någonsin funderat på att delta i mässor och nätverksevenemang? Hej John! Ja, jag tror att de kan vara stora möjligheter att utöka professionella kontakter och lära sig om branschtrender. Absolut. Mässor samlar ofta experter och företag från olika sektorer,
vilket ger värdefulla insikter och nätverksmöjligheter. Det är en chans att träffa likasinnade proffs och utbyta idéer som kan leda till potentiella samarbeten eller partnerskap. Det är sant. Genom att delta i dessa evenemang kan vi bygga ett starkt professionellt nätverk, vilket kan vara fördelaktigt för karriärtillväxt. Nätverksevenemang erbjuder också chansen att lära av branschledare genom seminarier och paneldiskussioner. Ja, att lyssna på erfarna proffs kan ge värdefull kunskap och inspiration för våra egna professionella resor. Det är viktigt att närma sig dessa händelser med en positiv attityd och vara öppen för att träffa nya människor. Absolut. Att vara tillgänglig och delta i konversationer kan hjälpa till att skapa meningsfulla kontakter. Och glöm inte att ta med dina visitkort. De är ett praktiskt sätt att utbyta kontaktinformation och göra ett bestående intryck. Bra poäng. Att ha ett väldesignat visitkort kan lämna ett professionellt och minnesvärt intryck. Dessutom är det bra att förbereda en elevator pitch för att presentera dig själv och ditt arbete kortfattat. Det är viktigt. En övertygande hisspitch kan väcka intresse och göra ett bestående intryck på potentiella anslutningar. Ett annat tips är att följa upp de människor du träffar efter evenemanget. Att skicka ett personligt meddelande eller ansluta på LinkedIn kan hjälpa till att vårda relationen. Uppföljning är avgörande. Det visar ditt genuina intresse för att upprätthålla anslutningen och kan leda till framtida möjligheter. Absolut. Nätverk är en pågående process, så det är viktigt att vara engagerad och vårda de relationer du bygger. Nätverk behöver inte begränsas till personliga evenemang. Onlineplattformar och sociala medier kan också vara värdefulla verktyg för att utöka ditt professionella nätverk. Det är sant. Virtuellt nätverk har blivit allt populärare och gör att vi kan få kontakt med proffs över hela världen. Det är viktigt att hitta en balans mellan att delta i fysiska och virtuella nätverksevenemang för att maximera våra möjligheter. Definitivt. Att utforska en blandning av båda kan bredda vår räckvidd och öppna dörrar till nya möjligheter. Väl sagt. Att delta i mässor och nätverksevenemang är ett proaktivt sätt att utöka våra professionella horisonter och skapa värdefulla kontakter. Absolut. Genom att utnyttja dessa möjligheter kan vi förbättra vår professionella tillväxt och skapa ett starkt nätverk av stöd. Låt oss prioritera att söka efter dessa händelser och få ut det mesta av nätverksmöjligheterna som kommer vår väg. Lektion 17. Nya perspektiv. Hej Anna, vad tycker du om de senaste framstegen inom teknik? Hej John. Jag tycker att den ständiga utvecklingen av teknik är fascinerande. Det ger nya lösningar och möjligheter till olika aspekter av våra liv. Absolut. De senaste innovationerna har potential att förenkla uppgifter och öka vår produktivitet. Det är imponerande hur tekniken har förändrat branscher som hälso- och sjukvård, utbildning och kommunikation. Verkligen. Det har gjort hälso- och sjukvården mer tillgänglig genom telemedicin och förbättrade inlärningsupplevelser genom utbildningsplattformar online.
Jag håller med. Teknik har också revolutionerat kommunikationen, så att vi enkelt kan få kontakt med människor över hela världen. Ökningen av sociala medier och meddelandeappar har gjort det lättare att hålla kontakten med vänner och familj, oavsett avstånd. Det är dock viktigt att hitta en balans och inte låta tekniken konsumera för mycket av vår tid och uppmärksamhet. Det är sant. Att hitta en hälsosam relation med teknik är avgörande för att upprätthålla en väl avrundad livsstil. Absolut. Vi bör omfamna teknik som ett verktyg för att förbättra våra liv samtidigt som vi är medvetna om dess potentiella nackdelar. På tal om nackdelar, vad är dina tankar om teknikens inverkan på integritet och säkerhet? Det är ett giltigt bekymmer. När tekniken utvecklas måste vi prioritera att skydda vår personliga information och digitala säkerhet. Det är därför det är viktigt att hålla sig informerad om sekretessinställningar, använda starka lösenord och vara försiktig med att dela känslig information online. Håller med. Det är också viktigt för företag och organisationer att prioritera dataskydd och upprätthålla transparenta integritetspolicyer. Absolut. Förtroende och öppenhet är nyckeln till att säkerställa att tekniken används på ett ansvarsfullt och etiskt sätt. Framöver tror jag att framtiden rymmer ännu fler spännande möjligheter för teknik, som artificiell intelligens och virtual reality. De potentiella tillämpningarna av AI och VR är stora och kan revolutionera olika branscher, från spel till sjukvård. Det är otroligt att tänka på den transformativa inverkan dessa tekniker kan ha på vår vardag. Verkligen. När tekniken fortsätter att utvecklas är det viktigt för oss att anpassa oss och omfamna de möjligheter den ger. Absolut. Genom att vara nyfiken, lära oss och hålla ett öppet sinne kan vi navigera i det ständigt föränderliga teknologilandskapet. Väl sagt. Låt oss omfamna framstegen, men också förbli vaksamma och ansvariga i vår användning av teknik.